Hallå allihopa, ny dag, nya möjligheter. Och samma mat som förut. Nej. Nej, köttbullar. Ja. Vad ska vi göra idag? Ja, jag trodde vi skulle gå upp och åka skidor. Finns det några hjortron kvar eller har ni plockat alla? Nej, vi har alla kvar. Inte ätit något. Jag menar, har vi plockat alla? Underbart är det! Vi kommer förmodligen klättra idag. Nu är vi på väg igen. Där kan man hoppa ner i vattnet och klättra. Det var där vi var i förrgår. Fast vi är en annan bäck bredvid som är mycket större. Kolla det här! Underbart är det. Jag trodde sommaren var slut. Det känns som den har börjat. Här är ena stället. Det är väldigt fint. Oh my god! Den här bäcken var ju mycket coolare på alla sätt ju. Det är så vad coolt! Hallå! Nu ska de ta en bild här vid det fina vattenfallet. Eller okej, det var ingen vattenfall. Bäcken. Tror du att han kommer ramla? Eller hoppas att han ramlar så han nej, kommer det ner i vattnet? Jag inte. Och Erik har hittat ett coolt ställe där han ska ta bilden nu. Vilken position han har. Nu klättrar Oskar på en stubbe och han är uppe. Och mamma är ju skillad i baddräkt. Mamma, du vet att det kan lossna ibland. Ja, jag känner det. Ja, varför klättrar du en baddräkt? Om man hoppar därifrån så måste han landa precis emellan två stenar. För att annars så landar man på en sten. Kom igen då Erik. Du har roten. Kom igen. Snyggt. Vilket snedlandning! Åh, hej! Vad såg du här? Hallå, Elis! Åh, jag är jättehydrad! High five! Ska jag köra? Ja! Åh, oh, jävlar! Oh, shit! Fick världens roligaste bild. Nu ska vi dra vidare till ett ännu coolare ställe för att fota. Erik, kommer du därifrån? Nej, jag fastnar! Vad är händerna? Håll fart! Oh my god! Ska jag ta en hand eller? Fuck! Ja, då är vi på väg hem. Ja, då står vi här och lagar mat. Det är middag. Dagen har varit otroligt rolig. Vi har fått träffa Jesper för första gången. Lugn och vi ses imorgon. För då blir det skidåkning. Kolla! Kolla bilden! Åh oh, jävlar! Jag har varit så här. Nej, du åker för fort! Jag fotar inte första delen. Det här är första bilden. Ja.